Sverige är ett av de fem mest innovativa länderna i världen. Inte bara inom nya produkter och tjänster, utan även inom hållbar tillverkning, digitalisering, robotisering och processutveckling. Men det räcker inte med att vara bra. I en global ekonomi måste vi vara bäst. Det krävs tydliga, starka och framåtriktade satsningar. Och en nära samverkan mellan industri, utbildning och forskning. Agendan är klar. Tidtabellen är satt. Hjärtligt välkomna till första resultatdagen i programmet Produktion 2030. Forskning och utveckling i nära samverkan med produktion driver innovation. Driver innovation kanske mer än någonting annat. Det är också en av ambitionerna i Produktion 2030. En annan är naturligtvis att säkerställa att vi har kompetens i det landet. Utan människor, ingen verkstad. Jag tycker det har varit en mycket intressant dag. Många spännande frågeställningar och ämnen som varit uppe. Olika typer av talare och interaktion också för den delen från scenen. Så jag tycker det har varit väldigt mycket bra. Och dessutom skulle jag vilja säga den interaktion som sker i pauserna är naturligtvis mycket värdefull. Vid sådana här tillfällen där man får chans att träffa kollegor som har motsvarande roller i andra företag i Sverige. Men också då representanter från de olika delarna i en sån här satsning. Jag tror att det är jätteviktigt för industrin och för akademin och för instituten att det här händer. För då skapas plattformar. På de plattformarna träffas man och när man träffas så skapar man nya idéer, nya tankar och innovation. Produktion 2030s första resultatdag blev en succé. Ett väldigt välbesökt och mycket uppskattat evenemang med runt 240 besökare. Här fanns företag och forskare från hela landet på plats, men det fanns också en internationell utblick. This is true globalization. We don't have to sit back and stay in compartments and say this is an Indian company or this is a Swedish company. What we should be looking for is Swindian companies where they should be able to work seamlessly together in order to find solutions, not just for themselves, not just for Sweden or even for Europe or for India, but for the world. En viktig punkt på dagordningen var också att Sverige behöver en ny industrialiseringsstrategi. Jag tror att nycklarna ligger väldigt mycket på att man bygger en strategi utifrån det faktum att vi har globala trender, vi har konkurrensfördelar i Sverige på ett antal områden och vi ser också den nya teknologins intåg och knyta samman det här i ett sammanhang tror jag kommer bli väldigt, väldigt viktigt. De innovations- och forskningsprojekt som vi har bjudit hit här, de har alla stort fokus på att lösa industriella utmaningar där forskare från industri och institut och akademi samarbetar och de finns här idag. Totalt presenterades 18 projekt som finansierats av Produktion 2030 via Vinnova. Det handlade om bland annat automatiserad inspektion och digital röntgen i tillverkningsindustrin, om automatiserad kvalitetskontroll av ett företags produkter, om optimerad produktionsprocess för additiv tillverkning. Och vi ska ta en närmare titt på tre andra projekt. MEET-projektet är just som det låter, ett effektivt sätt att kunna mötas med hjälp av avancerad teknik oavsett var man befinner sig i världen. Vi har XM Reality till exempel som är en teknik. Där kan man använda remote guidance, alltså experthjälp på distans. Så att en expert kan till exempel sitta i Göteborg och ge experthjälp till en fabrik i Brasilien eller USA eller Kina. Projektet tillverkning av komponenter i blyfria material har rönt stora framgångar. Hittills så har vi utvecklat en produktionsteknologi och de tekniker kring verktyg och verktygsbeläggningar och även maskiner för att kunna göra motsvarande bearbetning i oblyade material. Så det är teknisk utveckling inom produktionsteknik som är den centrala frågan här. Denna är en komponent som nu successivt under projektets tid helt byts ut och kommer att släppas på marknaden under kommande kvartalet. Att återvinna kan vi. Att återanvända är vi ganska bra på. Men att återtillverka är något nytt, åtminstone i Sverige.
Vi kollar framförallt i det här projektet på informationsflöden. Att se vilken typ av information är det som är bra att ha när man ska återtillverka produkter för att göra den processen bättre och effektivare. Under dagen gav också ungdomspolitiker sin bild av hur vi ska få fler jobb och en stark industri. Och representanter från SKF och ABB pratade om digital teknik och smarta tjänster som revolutionerar produktionen. Men också om människans plats i framtidens industri. Om vi ser automation primärt som flera robotar i verksamheten, ja, då finns det ju ett begränsat behov eller möjligheter. Men och där tror jag där kan man nog se en gräns också när människan behöver interagera. Och när vi tittar på det så hittar vi helt plötsligt nya möjligheter för automation. Så jag är lite försiktig att säga att hur långt man kan gå, men helt klart mycket längre än vad vi har gjort idag. Ja. Jag tycker det har varit otroligt roligt att se så många här. En riktigt härlig dag med folk från hela Sverige. Fantastiskt kul. Hör du, ser nöjd och glad ut? Ja, jag är mycket nöjd och glad med dagen. Jag har stort intresse och jag tycker att nästa steg, det ser vi inte riktigt, men det är väldigt många som är engagerade och det är ju det viktiga faktiskt.